Hej allihopa! Välkommen till en video där jag hade tänkt att fråga en grej. Jag hade tänkt att fråga hur många som spelar Ocarina of Time. Hur många som spelar Ocarina of Time och har klarat ut det. För jag tänkte... Jag har en idé till en serie på YouTube med Ocarina of Time. Som ni vet gjorde... Eller jag började på... och gjorde några videos, en race med min bror på Ocarina of Time, där målet var att klara alla dungeons helt enkelt. Det blev det systemet som vi använde blev lite jobbigt, blev det. Vi körde med poäng, så liksom ta mindre damage och klara så snabbt som möjligt och hur snabbt vi klarar bossen och allt så här. Det blev väldigt jobbigt, blev det. Och sen så glömde jag bort det helt plötsligt, och sen vet jag faktiskt inte vad som hände. Jag hittade inte riktigt de filerna som behövdes. Så ja, det kommer nog inte fortsätta med den. Men vad jag funderar på är en annan serie där ni ska få vara med faktiskt. Här är planen. Så det är alla dungeons igen. Som ska klaras. Alltså för varje avsnitt så är det en dungeon. Men den här gången är bara klara ut dungeon så fort som möjligt. Och inga glitchar får användas. Jag ska inte prata så mycket om spelet just nu. Jag ska prata om vad... I alla fall. Inga glitchar. Jag kanske sätter upp liksom regler på vissa episodes. Liksom. Så här får du... Detta får du göra och detta får du göra. Om du vet då hur man gör det. Okej. Jag spelar för mycket. Eller jag tänker just nu på det jag spelar. Men i alla fall. Men. För varje avsnitt så är det en dungeon. Så första är liksom Digitry. Andra är Dongus Cavern. Tredje är Jabus Belly. Och så. Och vad ni ska göra. Jag får nog stå stilla här. Men vad ni ska göra. Ni ska spela in när ni kör er run på Digitry. Ni får göra hur många runs som helst. Ni får bara skicka in ett vad ni gör. Men ni får ju själva göra så hur många ni vill. Liksom, kör ni igenom Digitry och liksom få en tid. Så tycker ni kanske att jag kan göra egentligen det här lite bättre. Då får ni själva liksom radera den och liksom köra på hur mycket ni vill. Och sen när ni känner att okej, det här runen är jag nöjd med. Så skickar ni in den till mig. Och jag kommer ha en deadline när man får skicka in sin video. Men ni får ju liksom göra hur många försök ni vill. Men bara en video får skickas in. Så har ni skickat in en och sen har ni liksom lyckats göra ett bättre, då tyvärr gäller inte det eftersom att ni redan skickar in. Sen då. Med de videorna som ni har skickat in så hoppas jag att jag kommer få in många. Många som är med. För först, tanken är att första videon jag ska släppa ut med Digitry är där ni möts mot varandra. Ni möter varandra helt enkelt. Sen, och då tar jag kanske typ de fyra eller bästa eller hur många nu som är med. Eller kanske inte blir så många. Men i alla fall. Jag tar i alla fall de max fyra för plats med på skärmen. Och sen kanske jag lägger in liksom några liksom värdiga att liksom visa. Om någon kanske gör något coolt trick eller någonting som imponerar mig, så kanske jag lägger in liksom så här extra klippen och så här. Men fyra max kommer jag lägga in igen då, och då blir det ju de fyra bästa. Och jag har faktiskt avslutat nu snart för mitt program är jättedåligt. Men i alla fall, eller jag får nog kanske klippa något. Och de i alla fall kommer vara i en egen video. Och sen vinnaren där möter mig i en annan video. Så då. Och sen är det liksom nästa. Men jag vill fråga er. Kan du klara ut Ocarina of Time? Och vill du vara med på racen? Skriv i kommentarerna om ni vill vara med. Och om ni kan så vet jag om det är något intresse för detta. Är det inte någonting, ja då kanske inte är någon mening startade alls. Så skriv, är du med? Ha det gött. Hej då.